Hej kompisar, jag har precis loggat in. Jag satt och testade jättelänge ifall det gick att logga in och nu gick det precis. Så jag har inte sett någonting än. Jag har bara läst lite kort på nyheterna, för när jag började logga in så fanns det inte ens några nyheter ute och jag ber om ursäkt för mina katter. Jag vet inte var de leker. Det är väldigt våldsamt i alla fall. Så försök att inte tänka på ljuden i bakgrunden, det är bara katterna. Nya frisrestare här och vad var det mer? Nu finns nya trends i medeltidsstil för din frysrest. Oh, det där tycker jag ser fint ut. Läs mer. Jaha. Okej. Visa kartikoner. Men då kanske jag skulle haft häst. Så. Nej. Nej. Så. Okej. Jag ser inga hästar, eller jag... Nej. Ja, det stod på nyheterna i alla fall. En skulle finnas i Vinterbyn. Och sen skulle de andra finnas i Jorvikstallet, har jag för mig att jag läste. Jag måste läsa igen. Var kan jag få tag på den? Du hittar de nya frishästarna i Jorvikstallet och i Vinterbyn. När Vinterbyn är över kommer hästen från Vinterbyn att flytta till Jorvikstallet. Okej. Anledningen till att jag står här är att jag spelade, nej jag spelade inte in. Jag tog bilder på den här hästen i Dinodalen igår. Det är därför jag är vildhäst och i Dinodalen. Så, åh, jag har inte bytt mitt hår och mitt smink från när vi hade event igår. Det här känns jättekonstigt. Jag tror jag måste springa och byta tillbaka till mitt vanliga lite fort bara. Eller jag kan göra det när jag har köpt hästen. Då är jag ändå i stallet. Jag vet inte, alltså det känns så konstigt att se min karaktär i något annat än det jag brukar ha. Nu ska vi se mot Jorvikstallet. Och sen så kan vi titta på den i Vinterbyn efter jag tittat på dem i Jorvikstallet. Och vi åker till Sunfieldgården. Vart vid Jorvikstallet kommer de stå då? Där utanför antar jag. Jag tänkte att de skulle stå i paddocken där hästarna stod på öppet hus, men det är ju mer logiskt att de står där knapsuperhästarna står. Eller? Jo. Spring, Spellcaster, vi måste titta på de nya hästarna. Jag är så taggad. Jag har faktiskt inte bestämt vilken jag vill köpa. Jag vet att jag vill köpa en, men jag har inte bestämt vilken färg än. Alltså det känns ju mest logiskt att köpa den svarta. Det skulle finnas en fuchs, en prickig och en svart. Nej, men titta, en vick! Men jag vet inte. Alltså den svarta, den känns, alltså vi har pratat i Sneaky Dragons om vi ska byta klubbhäst. Men vi har liksom inte bestämt oss först, vi vill kolla hur de ser ut och sådär. Och då, om det blir så att vi byter så kommer vi ju liksom levla dem lite tillsammans och så. Och då känns det ju dumt för mig att köpa den svarta. För alltså har jag köpt en häst, då vill jag ju levla den på en gång. Så jag tror att jag kommer köpa någon av de här, men jag kommer titta på allihopa. Okej, jag ska sluta babbla och titta på hästen istället. Vi börjar titta på fuxen. Oj, vilken man. Hej hästen. Okej, ska jag ge mig på att läsa högt? Det är svårt att inte tappa hakan när man ser en frisarhäst galoppera på ett öppet fält med manen, svansen och hovskägg fladdrande i vinden och huvudet högt. Nej, men nu får ni faktiskt lägga av. Hoppa rakt in i väggen. Under flera hundra år har frisarhästen varit en drömhäst. Den har använts som allt från väluppfostrad brukshäst till modig krigshäst under medeltiden. Frisarhästen kommer från Friesland, en provins i Nederländerna, och kan spåras ända bak till antiken. Under medeltiden användes frisarhästen av riddare och kungligheter. Den var stark nog att bära en riddare i full rustning och smidig. Och samtidigt vara smidig nog att kunna röra sig på slagfälten. Frisarhästen är en ras som vinner krig. Frisarhästen kom till att användas som både brukshäst och körhäst i både Europa och även i Nord- och Sydamerika. Men efter okontrollerad avel där hästen korsades med robustare raser, som när industrialismen gjorde att det inte fanns något behov av grova arbetshästar, föll den en gång vördade frisarhästen i glömska. Rasen var nära att dö ut helt tack vare passionerade uppfödare på tidigt 1900-tal som skapade en ny stambok och främjade rasen kunde frisarhästen så småningom ta sin rättmätiga plats på nytt. Oj, nej men gud vad långt. Frisarhästen är känd för sina höga nackar, stora gångarter och starka ben och bakdelar.
Traditionellt är rasen känd för sin blanka, kolsvarta och ibland eldigt fuchsfärgade päls som drar tankarna till nobla riddare i glänsande utrustning. Nej, glänsande rustning. På Jurvik har uppfödare lyckats avla fram sportiga frisarhästar med en rad olika färger och tecken. Oavsett färg är alla frisarhästar på Jurvik kända för sina långa flygande manar som är perfekta för massa olika stilar. Frisarhästens elegans och styrka tillsammans med dess lojala, entusiastiska temperament gör att de passar till en rad olika grenar. Deras rötter som arbetshästar ger dem en utmärkt trav. Okej. Okay. Och på sistone har deras otroliga utseende gjort dem till en favorit inom dressyr. Denna vackra häst med sina långa steg är underbar att se i ridhuset. Dessutom kan frisarhästarna på Jurvik utföra en speciell rörelse som kallas för galopppiruett. Du och din häst kommer utan tvekan att dra blickarna till er när ni gör piruetter som kungligheter på en bal. Om du letar efter en fantastisk kompis med mod som en riddare och elegans som en drottning i är frisarhästen den du ska välja? Wow! Jag är så himla dålig på att läsa högt. Jag ber om ursäkt. Och den är köldtålig också. Ha! Alltså, när jag står rakt framför den så här så tycker jag att den är väldigt trång. Alltså, mellan frambenen. Alltså, ni ser det går som ett typ V här. Rit. Huvudet tycker jag ser bra ut. Det känns ändå som att de lyssnade lite på kritiken. Vad gör den? Vad söt! Och den lilla tungan. Den är jättegullig. Det känns lite som att de lyssnade på kritiken de fick på bland de första bilderna vi såg, om inte de första som Starstable visade oss, så satt ögat väldigt långt ner. Och huvudet var liksom typ kort och väldigt runt. Det var det första typ jag reagerade på i alla fall. Jag jämförde ju dem bara med en häst som vi hade inakkorderat i stallet när jag var ganska liten. Eller okej, tonåring var jag väl. Åh, den sträcker på sig. Alltså den har jättesöta animationer, tycker jag redan nu när jag står så här. Dock så ser manen ser lite konstig ut. Det är så där jag ser ut när jag försöker bli kompis med mina lockar. Alltså i mitt hår. Och sen så försöker jag typ ha, alltså styla det så att det ska vara lockigt men ändå typ hållas på plats. Då ser det ut som typ, det bara spretar åt alla håll fast det är typ fortfarande lockigt. Men jag tycker att den är jättefin. Älskar, detaljerna i pälsen på den. Nu är jag den där jobbiga människan som står mitt i hästen som alla vill titta på. De får igga mig. Alltså den här. Åh. Pluttis. Jättefin. Hallå? Kan vi? Tack. Alltså jag älskar animationerna de har redan och de har inte ens köpt den. Så där gör min ena hund när hon är jättetaggad på någonting. Då står hon och steppar på stället. Jag har inte sett en tiggartass än så länge, så det är positivt. Men jag vill åka till Vinterbyn och titta på den sista först. Dock så tror jag inte att jag kommer köpa den svarta. Jag antar att det är den svarta som är i Vinterbyn. Det var väl bara tre som skulle släppas. Så alltså, jag tror inte jag kommer köpa den svarta nu, utan jag väntar nog tills vi har bestämt om vi ska byta klubbhäst. Vi har ju den första generationens friserhäst nu. Som klubbhäst i Sneaky Dragons. Men jag tror att om vi bestämmer oss för att byta, så då vill jag liksom levla den tillsammans med de andra i klubben. Och ha typ lite levlingsevent och sådär. Jag antar att den är här där alla står. Åh nej, oj, nej, oj. Det är inte sant. Oops. Hästen, kan det bli? Nu springer vi. Hopp. Hopp, hopp, hopp. Är hästen svart? Det är ju det som är min fråga. Och det, det menar jag att den inte ska vara. Oh, det ser ut att vara en riktigt fin svart häst. Alltså den är jättefin. Alltså den ser ut som de andra, men jag menar färgen. Jag var lite, alltså inte nervös, det är väl fel ord, men jag var lite rädd att den skulle ha så här grå och lila toner typ. För vissa hästar ser så blaskiga ut. Här är den ju lite grå, men den, alltså överlag så tycker jag att det ser ut som en bra svart färg. Eller så. Det är svårt att förklara. Oj, oj, oj. Jag är den där hemska människan som står rakt i hästen som alla vill titta på. Alltså inte människan alla vill titta på, utan hästen som alla vill titta på. Men de får icka mig om de tycker att jag är i vägen.
Men som sagt, jag vill vänta med den där. För att, ja, jag har förklarat flera gånger nu. Jag tänker inte förklara en gång till. Så det står mellan fuxen och prickisen. Och jag vet inte, alltså båda var ju fina. Jag kommer köpa en av dem, jag har bara inte bestämt mig för vilken. Kanske prickisen. Jag tror det. Jag är lite svag för prickiga hästar, jag är lite partisk. Min prickiga häst är dock inte så prickig längre. Hon börjar bli mer och mer helvit. Men hon har några prickar kvar, så jag räknar henne fortfarande som en prickig häst. Och sen har jag ju en fux också, men det är inte alls samma typ av fux som den här fuxen. Så att det känns inte som att jag dissar min egen fux om jag inte köper den fuxen. Alltså, titta på den! Åh, bra streck! Man måste säga till djur att de har gjort en bra streck om de sträcker på sig, annars åker man typ i fängelse. Åh nej, varför valde jag inte namn? Slumpa. Mistshine. Det låter som pälsglans, tycker jag. Sparkle Free. Nej, den är ju inte glansig. Pepper Soul. Grey Maniac. Nej. Dark Candy. Alltså, jag känner att jag skulle ha valt ett namn innan jag gick hit. Jag visste ju att jag skulle köpa en häst, men jag var så taggad på att springa hit. Vanilla Bean, Blind Spirit. Jag vet inte, alltså jag vill ju typ ha någonting med spot. Kan man döpa det i första? Swamp. Kan den heta Sweet Spot? Måste kolla. Jag vill så gärna ha nya valbara namn. Eller andra alternativ, alltså döper de till typ ett ord eller tre ord. För att jag har ju några hästar nu. Och det känns som att det börjar ta, alltså inte ta slut, men nu är det ju typ att jag tar någonting bara för att det, jag vet inte, det känns typ som att jag tar första bästa egentligen för att jag har använt dem. Sporky Spot får den heta. Yes! Jag har liksom använt de alternativen som jag tycker låter bäst. Känns det som. Och då känns det bara som att jag tar, ja men typ det jag kommer på nu. Istället för det jag verkligen skulle vilja döpa hästen till. Okej, vi åker hem. Undrar om ni hör ljudet i videon. Jag hör det, men jag vet inte om OBS faktiskt tar upp det. OBS bråkar lite med mig. Men åk fortare då! Jag måste byta smink och hår med. Det här känns jättekonstigt. Nej, nu kollar jag inte. Var köper man ens tränsen? Den nya tränsen finns i två färger vardera och kan köpas i globala butiken och butiken i Jarlaheim. Okej, skönt. Och var hamnar det med, varför står du här? Var hamnar det med nya häst? Åh nej! Hamnade han i hagen nu? Vi släpper dig i hagen för du är faktiskt färdiglevlad. Stackaren, han fick inte ens vara i stallet innan han blev utkastad i hagen. Men han är på J då, som i jurvikisk frisar. Men han borde ju vara här. Där! Ska jag vara lat och fortsätta på mitt, oj, blåa tema kanske? Jag kanske skulle ha kollat vad det kom för färger på de där tränsen. Alltså jag hickar för jag har blivit så exalterad över mina nya hästar. Eller mina nya, jag har ju bara köpt en. Hej hästen! Oh, men titta vad fin! Jag tycker faktiskt att den är jättefin, jag är positivt överraskad. Jag var lite så här, alltså inte skeptisk egentligen. Oj, spark! Men jag visste inte riktigt vad jag skulle tycka om den. Oj. Väldigt höga knälyft. Jättefin. Okej, men vi kan ju titta på tränsen då. Måste det vara massa, nej, nej, nej. Alltså, tränset är jättefint. Men det här gröna, nej, inte det. Jag vill inte ha. Det här var fint. Oh. Dock så gillar jag att det här ser ut att vara, hallå hästar, sluta klia.
Bettlöst, ja. Alltså i och för sig, det är ju inga bett i de här heller, för att det är ju ingenting i mitten. Men alltså själva idén med något bettlöst. Alltså det här vet jag inte vad... Vad... Nej. Nej, det här är ingenting för mig. Dock så har jag velat ha jättelänge att man ska kunna använda alltså ett enhörningshorn på hästen, att det ska funka ungefär som alltså en dekoration bara, typ som rosetterna och blommorna. Och så fick vi ju en hatt där vid näst... Oj, vad hände med tyglarna? Men gud, vad hände med tyglarna? När Spirit fanns i spelet så kom det ju en hatt. Och det är likadant att jag vill ha en tomteruva till hästen, så skulle jag vilja ha ett enhörningshorn. För att ett horn tycker jag ändå... Alltså ett horn hade jag kunnat... Ja, men typ för att ta fina bilder när hästen är magisk och grejer. Inte den här utan den magiskaste. Men alltså det här med tre, det känns lite för mycket. För min del i alla fall. Alltså det är jättekult, men det är ingenting för mig. Men det här däremot, så det här kommer jag köpa. Det här föremålet kan endast bäras av följande raser. Jovikisk friserhäst. Okej. Men vi köper den. Vad var det för? Vi tar den. Och så tar vi den där sjaden. Vad gjorde min karaktär? Oj, vad sträcker på sig. Okej, det där schabraket var kanske inte... det får vara så nu. Jag vill ju provrädda min häst, inte göra outfits. Det här är kanske inte det jag... Oj. Jag ska bara byta sminkhålet fort. Jag lovar, det går jättefort. Oj, vilken bra streck. Okej, jag ska sluta säga bra streck varje gång min häst sträcker på sig. För annars kommer det varenda ni hör. Byt frisyr, där är min vanliga... Och byt smink. Så, nu känns det som vanligt igen. Jag upptäckte en grej som jag störde mig på innan. Det är så här gulddetaljer på handskarna. Och guldfärgade stigbyglar. Och nu guldfärgade detaljer på tränset. Och så är det en silverplupp på min hjälm. Nej men, och klappar ju faktiskt hästen i ansiktet och inte en meter ifrån. Och hopp. Vi sätter dig i hagen. Så. Eller i en box. Nu ska vi gå ut och vi ska prova manstilar, tänkte jag först innan vi gör någonting annat. Jag hoppas jag inte får nätverksfel i den här videon. Det var det som hände förra gången jag köpte häst. Det var därför jag klippte så mycket i den. För att jag fick nätverksfel och liksom, ja... Alltså jag kan säga redan nu att jag är inte ett fan av den här långa manen. Alltså det är coolt, jag förstår ju liksom att de ville göra en lång böljande man. Men jag tycker inte att det ser så bra ut, tyvärr. Det känns som att den är typ, jag vet inte, för stel och kakig typ. Så att jag kommer nog klippa min häst, jag är väldigt glad att vi kan klippa dem. Alltså manen på dem. För att annars vet jag inte, alltså det är väl en sån sak man vänjer sig vid, men... Ja, nej. Så här ska friseras. Vad är det här? En inbakad fläta. Jag kallar det här för ardennefläta eller hingstfläta. Det är lite olika vad folk kallar det för. Jag önskar dock fortfarande att vi kunde ändra manen och svansen separat. Men en dag kanske. Men hallå, vi ser ju inte. Men... Ja, där ser vi väl typ. Nja. Alltså den där tycker jag i så fall är bättre som långman. För den är inte riktigt lika lång. Alltså, ja. Det blir liksom inte för mycket. Hur ser du ut i knoppar, lilla häst? Kan du vara stilig? Jättestilig. Du ser bakifrån med. Ja, alltså vad är det här med att grejer... Alltså typ alla hästar de har knoppad man. Jag tycker det ser ut som att man har tagit... Tänk att man tar händerna fulla med så här, vad heter det? Frisyrgelé. Alltså det är så här tjockt geggigt. Och sen så bara drar runt hela svansen hela vägen ner. Så att det bara... ja. Annars så tycker jag att den var fin i knopp. Hur ser det ut i kortman då, hästis? Jo, men det ser helt okej ut ändå. Bättre än vad jag trodde att det skulle göra. Men... Jag vill nog faktiskt ha flätan just eftersom den är liksom ny, eller vad ska jag säga. Titta vad stilig. Oj, flätad på båda sidorna. Jag trodde det bara var på en sida. Det kunde ju...
Åh, svansen är flätad med. Men alltså... Wow! Jättefint. Och så pannluggen flätad också. Jag är väldigt tacksam över att de inte valde att sätta en snodd i någon specifik färg i manen eller så. Eller alltså där det är... Flätan slutar helt enkelt. För det hade stört mig jättemycket om det till exempel hade varit en grön snodd. Men det här såg jättebra ut. Var ska vi gå och titta på gångarterna då? Någonstans där vi får vara lite i fred. Kanske... Jo, men vi gör så. Vi åker till Wolfhall Inn. Och så åker vi till den där övergivna paddocken ovanför Doves gård. För jag tror att där hoppas jag att det inte är jättemånga människor. Eller människorspelare. Så att vi kan få vara i fred lite och titta på färgerna. Färgerna? Vad? Gångarterna? Nu? Vi ser ju lite när den springer så här, men... Jag vill ändå kolla ordentligt liksom, i en paddock där det inte är en massa annat som stör runt omkring. Jag gillar dock att den inte är spegelvänd. Alltså färgerna är inte spegelvända på de båda sidorna, utan den är olika på båda. Det tycker jag är bra. Alltså om det är en hel svart häst eller typ en fuchsfärgad häst och den har två vita strumpor fram, då tycker inte jag det spelar så jättestor roll om den är spegelvänd. Men om det är till exempel en skäck och den har helt likadana fält på båda sidorna, det känns liksom lite, det känns lite konstigt tycker jag. Men den här verkar inte vara spegelvänd. Nej. Fin. Spring hästis. Det känns som att den har lite kämpigt när den springer. Sen är det ju svårt också. Alltså jag vill ju gärna levela upp hästen helt till level 15. Åh, vilken bra streck. Okej, jag ska sluta säga så här en gång. Alltså skritten. Jag gillar den faktiskt. Jag hoppas att de fixar de här tyglarna lite, för annars så lär jag nog inte använda de här dreadsen. Men jag tänker att de är helt nya i spelet liksom, så att de kommer kanske pilla lite med dem senare. Men jag gillar faktiskt skritten. Den har ju väldigt höga höga ben. Men ja. Oj. Jag gjorde inte ens någonting. Det här gjorde den av sig själv liksom, när den står still. Det känns som att det här kommer vara en häst som är väldigt tacksam att ta bild på. Okej, vi har tittat på skritten. Nu kollar vi på traven. Oj, det känns som att han typ åker skridskor lite med bakbenen. Förstår ni vad jag menar? Den liksom så här skjuter ifrån typ bara. Det är något märkligt som händer här vid. Men ja. Nej, men jag gillar den faktiskt. Och så galopp. Kort galopp. Här var det ju, jag vet inte vilken galopp det var, men det var ju någon galopp som den kastade fram frambenet på något jättekonstigt sätt på trailen, tror jag det var. Det var någon som hade screenat på trailen och det såg jättekul ut. Och sen arbetsgalopp. Alltså än så länge så tycker jag ändå att det ser mycket bättre ut än vad jag typ inte förväntade mig, men jag var rädd att den skulle kunna se jättekonstig ut. Men jag gillar den helt ärligt. Alltså jag tycker att den är fin. Och så snabbaste galoppen. Men den här känns inte... Jag vet inte. Alltså jag vet inte om det är för att hästen går med huvudet så högt och nacken krökt, som det känns som att hästen inte... Alltså typ sträcker ut sig ordentligt när den galopperar fort. Det känns som att jag vill typ mana på den. När den galopperar sitt fortaste. Men jag tänker bara på alla fina bilder man kan ta med den. Alltså jag är så skadad. Och så kan vi se nu tvärnitar. Oj! Oj! Jag blev arg! Det såg jätteroligt ut. Jag vill se det där framifrån. Oj! Oj! Alltså, hur stegrar du? Ja, men den var helt okej ändå. Sitter jag precis som att jag är någon expert på att koda hästar. Eller hästar överhuvudtaget, men jag tycker det ser bra ut.
Hur backar vi? Backa. Jo, men det ser också bra ut tycker jag. Det ser ut som att hästen lyssnar på sin ryttare. Typ att de är ute och rider och ryttaren pratar med den och den lyssnar. Sen, hur hoppar du hästen? Oj! Det ser lite ut typ som att den dyker nästan. Och hopp! Men det ser helt okej ut. Jo. Jag gillar den än så länge. Och så hade den en egen grej den som skulle kunna göra om man stod still och tryckte på mellanslag. Oj, oj! Jag styr inte, jag gör ingenting. Jag släppte tangentbordet. Oj, oj, oj. En gång till. Wow, kan den bara göra åt ena hållet? Om jag håller emot med en tangent så åker den runt så här istället. Alltså den svänger typ inte utan glider runt. Så jag antar att den bara är åt ena hållet då. Kolla nu, om jag svänger så... Oj. Så går det jättefort istället. Oj, men vad gör min karaktär? Hon är och rycker med tyglarna, hon är helvill. Men jag tycker om den, alltså än så länge, faktiskt. Jag är positivt överraskad. Det låter som att jag är en så här bitter människa som bara... det är fel på Leicester Stars, du besläpper, men... Alltså just Frieser-hästen har ju varit väldigt betydelsefull för mig i spelet eftersom det har varit Sneaky Dragons klubbhäst i så många år. Och jag tycker väldigt mycket om Frieser-hästar, både den första generationen i spelet och i verkligheten. Jag har dock inte haft möjlighet att träffa så jättemånga i verkligheten, men vi hade ju liksom en i stallet så den träffade ju varje dag eller så. Det är ju lite annat än om man bara typ ser den på en... tävling eller utställning eller så, utan vi hade ju en i stallet som vi faktiskt umgicks med och såg hur han var, så han var jättemysig. Men ja, så det var därför jag var liksom lite så här, ja men tänk om jag inte tycker om den alls, men jag gillar den faktiskt, så att mitt utlåtande är faktiskt positivt. Vad gör du om jag hoppar av hästen? Har du massa dumheter för dig? Är det en tiggartass? Alltså jag gillar det här tuggandet. Jag tycker det är söt. Det känns som att det är en väldigt fotovänlig häst. Jag har hittat många bilder med. Jag gillar också att den är ljus här. Alltså eftersom den är prickig. Och ljus i ansiktet och så att de inte bara har gjort en vit grund och sen kastat på lite prickar, utan jag tycker att det ser naturligt ut. Det verkar ändå som att den står ganska still. Eller? Nej! Okej, den krafsar lite. Det var inte riktigt en fullbordad tiggartass, men det var på väg att vara en tiggartass. Den andra generationens fris, eller vad de kallar. Alltså den som kom emellan den här och den första, de har ju en animation där de tar upp benet rakt upp i luften och står så, som en hund som typ har fått vittring på någonting. Och jag avskyr verkligen den animationen. Åh, vad duktig! Oj, oj, oj. Jag bara, den står stilla och så håller den på att steppa av sig. Men jag gillar den. Alltså, jag tycker om den. Vad är det för steppande? Söt. De nya tränsen. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga om dem. Alltså, jag tycker att de är jättecoola. Men det här är ett problem som är på typ allt. Tyglarna går rakt genom halsen. Alltså, ni ser, jag behöver inte ens förklara vad som är konstigt här. Och sen så böjs de väldigt konstigt här vid. Men jag antar att det är för att tidigare så har ju liksom tygen har ju gått in här vid bättringen på de andra tränsen. Så då har ju linjen varit mer så. Och nu är det liksom ner och sen så. Så det blev kanske lite märklig böj där. Jag tänkte inte ens på att det inte var någon käkren på tränset förrän nu. Men alltså... Kolla på detaljerna på hästen, alltså helt ärligt. Den har prickar i örat. Och ögonfransar. Och jag tycker att ögonen är fina. Och den är väldigt så här detaljerad. Men jag tycker faktiskt att den är fin. Alltså jag måste sluta säga faktiskt. För det låter som att jag räknade med att de skulle göra en skitful häst. Det gjorde jag inte. Jag var bara lite orolig över att jag skulle avsky den. Jag vet inte ens varför jag var så nojig. Här är ju en sak som väldigt många påpekar med trailern.
Det här hoppas jag faktiskt att de ändrar, för att det här ser inte bra ut. Alltså, Star Stable var... Hur tänkte ni? Det här ser väldigt smärtsamt ut på stackars lilla hästen. Hela sadeljorden är ju liksom... Hela magplattan är i magen på hästen. Eller inte i magen, men typ i bröstkorgen. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Kommer fota den här hästen väldigt mycket. Men alltså, jag tror att det var allt. Jag tror vi har tittat på allt med den. Jag kanske har glömt någonting, i så fall be om ursäkt. Men ja, min dom, eller vad man ska säga, är att jag tycker att den är fin. Den har lite märkliga saker för sig. Alltså mestadels är det typ med tyglarna och så. Oj, den skakar på svansen, såg ni? Jättesöt. Det är nästan en tigertass. Det är inte riktigt en tigertass, men någonting tigertassaktigt är det den håller på med. Men det är inte lika illa som den förra frisen. Alltså den gamla uppdaterade frisen. För alltså den är... Oh, jag avskyr den animationen. Men jag gillar hästen. Alltså, jag tror definitivt att jag kommer köpa den i fler färger. Och jag ser fram emot att levla den. Det ska bli roligt. Jag känner dock att jag skulle ha valt en lite bättre outfit. Liksom. Något som är lite mer propert och stil. Eller alltså, det här är väl ganska stilrent, men... Jag tänker typ kavaj och så. Jag tycker hästen är jättefin. Och den där sträckanimationen är så söt, den lilla tungan. Så ja, nej, men jag tror jag kommer köpa fler. I fler färger. Det skulle väl komma fler färger, tror jag. Så ja, min dom är att jag tycker om den. Jag tycker att de har gjort ett bra jobb. Det är några små saker så här som jag har pekat ut som jag inte gillar riktigt, men... Jag vet inte, andra kanske gillar det. Så ja, nej, men jag gillar den. Hur många gånger har jag sagt att jag gillar den nu? Okej, strunt samma. Tack för att du tittade och ha en bra dag. Hej då!